Fryser ni? Nej, men jag fick svikta instruktion om 2 minuter, men jag skulle vilja dra ut mitt tal till 2 timmar. Och då skulle vi stå här och sympatifrysa. Vi skulle sympatifrysa med de hundratals ukrainska mammor och pensionärer som idag köar i Hagsätra för att kunna få en matkasse. Som tur är har de kunnat åka gratis dit. Vår politiker Anton här fick en kram av mig nyss. Därför att det betyder så mycket att flyktingar får åka gratis med kollektivtrafik i Stockholm. Både för integration, för den mänskliga friheten att kunna röra sig. Jag tycker de ska få en applåd, SL. I andra städer får man använda halva eller hela sin dagpenning för att kunna ta sig för att hämta den här kassen. Och då går man nästan back. Tusen tack, SL. Det betyder mycket, mer än vad ni tror jag. Ni har hört det här förr. Det ekonomiska stödet är mycket lågt. Ukrainska flyktingar har också problem med personnummer och bank-ID. Försök själva att leva några dagar utanför det digitala samhället. Som förälder kan du inte ens logga in på skolans sida för att följa ditt barn, eller på förskolan för att se schemat nästa dag, för du har inget bank-ID. I mitt engagemang för ukrainska flyktingar har jag jobbat och mött över 20 000 flyktingar tillsammans med det teamet jag jobbar med. Jag har många berättelser. Jag känner väldigt många flyktingar. Är du journalist och är här idag, ta gärna kontakt. Du ska få hur många intervjuobjekt som helst. Och nu vill jag lyfta den ekonomiska situationen. Det är allmänt känt att den dagersättningen som de får idag inte förändras sedan 1994. 29 år! 29 år! Alltså det kan inte ens vara partipolitiskt att inte ändra det här. Snälla! En mamma har tonåriga barn. Oksanas var med mig i Svenska Dagbladets ledarpodd. Gå gärna in och lyssna på den i torsdags. Svenska Dagbladet skrev också en ledare igår om det här ämnet. Hänvisar till den podden där Oksana och jag intervjuades. Hon lever på 150 kronor om dagen. En 17-åring, en 4-åring och sig själv. 150 kronor om dagen. Hon åker för att få den här gratiskassen. Hon åker som tur är gratis. Tusen tack igen. Ett barn 40 kronor om dagen. Det tar 10-15 dagar att samla ihop till ett par skor. Om man inte äter de dagarna. Och då är det så här att många organisationer stöttar väldigt mycket. Jag har en lapp här framme. Jag hann inte trycka upp den. Ni kan få komma fram och fotografera den. Oksana ska klara sig på under 5 000 kronor för sig själv, en tonårsstart och barn. Om hon inte har jobb så bör hon betala skatt. Det är rätt, det ska man göra. Då försvinner också bidragen. Det innebär att hon sitter med en hyra på 6-7 000 kronor. Och inte några intäkter. Då måste hon tjäna en del. Och skulle hon bli sjuk, då får hon ingen vab. Då får hon ingen sjukersättning. Så, det här funkar inte. Man måste också bli erbjuden jobb. Det är inte så lätt alltid för alla att hitta jobb. Och jag har svårt att tro att det är partipolitik som ska göra en snabb insats. Att det är partipolitik som ligger bakom det här. Vi måste justera dagersättningen och vi måste göra det nu. Men vi måste inte göra det inte bara för dem. Vi måste göra det för våran skull. Jag sätter på. För våran skull. För vad händer med ett samhälle där vi får 15 000 fattiga flyktingar från Ukraina i Stockholm? 38% av flyktingarna bor här i Stockholm. Vad händer med Stockholm? En så stor grupp fattiga människor. Det kommer hända saker som vi inte vill ska hända. Som det händer. Det kan bli kriminalitet, det kan bli mycket. Ni får använda egna slutsatser. Men det här är hemskt. Det är farligt för oss som samhälle också. Jag vill avsluta med att säga att Sverige hycklar. Vi förmedlar att vi stöttar Ukraina. Stockholms stad har en vänort i Kiev. Vi stöttar. Jättebra. Men vi hycklar. Sverige hycklar. Vi säger i Bryssel att vi gör jättebra för Ukraina och vi stöttar Ukraina. Det är jättebra att vi stöttar Ukraina i Ukraina. Men vi får inte glömma bort att stötta de här. Det är demoraliserande för befolkningen. Och snälla politiker, gör någonting nu. Före jul, vi behöver få mat på bordet. Det finns organisationer som kan hjälpa till. Ta kontakt med mig så ska ni få kontakt med de andra också. Och då vill jag säga så här. Läs mer på webbsidan ukrainiansinsweden.se. Det är lätt att komma ihåg. ukrainiansinsweden.se. Där hittar ni fakta, där hittar ni situationen och egna historier. Och så vill jag avsluta väldigt brutalt. Och nu vill jag att ni som är politiker, jag vill att LO också lyssnar nu. Jag vill att ni verkligen lyssnar. Jag ska avsluta väldigt brutalt. Och det här är sant. Och ni får citera mig. Ryssen här borta, de dödar ukrainarna på slagfältet. Sverige, vi svälter deras fruar och barn. Det är så. Det är brutalt och det är demoraliserande för soldaterna att veta att min familj åkte till Sverige.
De borde åkt någon annanstans istället. Det här är inte mitt Sverige. Vi måste göra någonting åt det här snabbt. Och Stockholms stad måste rycka ut tillsammans med kranskommunerna och göra någonting här. För regeringen kommer inte göra någonting på en kvart. Eller före jul. Men Stockholm måste göra någonting. Vi gör inte det skyddet vi borde ge. Det är inte mitt Sverige. Länge lever Ukraina. Länge lever Sverige. Tack, Sam Bergland.